Ja, men då går vi vidare då. Första filmen, vårterminen 2015. Nu är det Madagaskar där i bakgrunden, men jag vet inte riktigt om det hörs. Men vi struntar i det. Först och främst, så den här rutan. 50%, 25%, 10%, 20%, 33%. Och givetvis 67% också. Och hur gör man då för att räkna ut 50% av någonting? Ja, precis som ni säger här. 50%, det är hälften. Alltså, du kan dividera 240 med 2. Ja, och då har du 50% av 240. Tittar man på nästa uppgift, 25%. Ja, då kan man lära sig här. 25%, det är en fjärdedel. Alltså, 240 dividerat på 4. Jag brukar också prata om hälften, hälften. B, det vill säga 240 dividerat på 2, som är 120. Och så tar vi hälften på det också. 120 dividerat på 2 är 60. Det är hälften, hälften. Och tar man 240 dividerat med 4 på en gång, ja, då får du 60. Så det är det ena sättet. Och blir det då sen att man till exempel, som i det här fallet, 10%, en tiondel. Och ska man då räkna ut 20%, ja, då kan man först och främst räkna ut vad 10% är, som här, och sen multiplicerar man med 2. Alternativt att man dividerar med 5 poäng. Här är en bra ruta att lära sig. Vi jobbar vidare. Med två andra metoder. Och det här är uppgifterna. Hur mycket är 12% av 400 kronor? Då finns det två modeller. 1% av 400. Och multiplicerar då sen vad 1% är med hur många procent vi ska räkna ut. I det här fallet 12. Det här är en säker metod som alltid fungerar. Men som i längden blir omständig. En effektivare metod. Och som visar på större begreppsförståelse. Det är att man kan omvandla 12% till 0,12 i decimalform. Och multiplicera då 0,12 med 400. Och man direkt får ut hur mycket 12% av 400 är. Jag ska försöka visa de här två metoderna. Och så får man bestämma själv vilken som tycker passar bäst. Men den här är lite omständigare. Det är fler steg. Den här är mer direkt. Procent av 700. Då gör vi först som metod 1. Vi räknar ut vad 1% är. Och då är det ju 700 dividerat på 100. Som är 7. Och så sen tar vi 12 multiplicerat med 7. Och det är 84. Det var variant 1. Variant 2. Ja, då är det ju vad 12%. Det är lika med 0,12. Och så 0,12 multiplicerat med 700. Och då får vi ut att det är 84. Så får man själv känna efter vilken av de här metoderna vill just jag använda. Good luck!